Hej och hjärtligt välkomna till XYZ-skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikxyz.com. Den här lektionen heter 5.3 kombinatorik. Och vi ska börja med att prata om kombinationer. Den matematik som handlar om att beräkna antalet möjliga kombinationer kallas för kombinatorik. Och det kan till exempel handla om hur många kombinationer det kan finnas av en fyrsiffrig kod till mobilen. Och har du då fyra siffror så skulle det till exempel kunna vara koden 1111. Inte en jättebra kombination, men den är fullt möjlig. Det kan också vara till exempel 1112, eller 1113, 1114 och så vidare. Och det går alltså att beräkna antalet möjliga kombinationer. Och det är det vi ska titta på i den här filmen. Hur många tresiffriga tal kan bildas av de här lapparna? Ja, man kan tänka sig att man först har siffran 1 och sen har man siffran 4 och sen siffran 7. Då har man fått ett tresiffrigt tal. Men man kan också kasta om ordningen så att man har ettan först och sen sjuan som tiotal och fyran som ental. Och då får man ett annat tal. Sen kan man göra samma sak genom att ha fyran som hundratalssiffra. Kan man bilda till exempel talet 417 eller talet 471. Så med siffran 1 först kan vi bilda talen 147 och 174, talet 417 och talet 471. Och med siffran 7 först så kan vi bilda talen 714 och 741. Sammanlagt så kan vi alltså bilda 6 stycken tal. Och siffrorna på de här tre positionerna, de är ju beroende av varandra. Första siffran så kan vi välja bland tre siffror. 4, 7 eller 1. Och när första siffran är vald, om vi nu säger att jag väljer 7:an först, då finns det ju bara 2 kvar att välja mellan. Om jag då väljer 4:an så finns det till sist bara en siffra att välja mellan. Så därför kan man beräkna antalet kombinationer genom att multiplicera 3 gånger 2 gånger 1, vilket är lika med 6. Det finns alltså 6 olika kombinationer. Eller 6 stycken tresiffriga tal som man kan bilda av 3 lappar. Det här kan man åskådliggöra i ett så kallat träddiagram. Om man till exempel först sätter siffran 1 så kan man som nästa siffra antingen ha en 4 eller en 7:a. Om man då väljer 4:an så finns det då bara 7:an kvar sen och då får man talet 147. Om man istället skulle ta 4:an som första siffra och 7:an som andra siffra så finns ju bara siffran 1 kvar och då kommer man att få talet 471. Eller om man till exempel sätter 7:an som den första siffran, en 1:a som den andra siffran och en 4:a som sista siffran så får man talet 714. Och då ser du längst ner här att det kommer att bli då sammanlagt 6 stycken olika tal som man kan bilda på det här sättet. Hur många olika tresiffriga tal kan vi bilda om vi har 3 lappar med ettor, 3 lappar med fyror och 3 lappar med sjuor? Ja, om vi har siffran 1 som hundratalssiffra så kan vi ju bilda till exempel talet 111, det vill säga 111. Sen byter vi ut entalssiffran och sätter dit en 4 istället. Och sen byter vi ut entalssiffran och sätter dit en 7:a istället. Så då måste vi byta ut tiotalssiffran till 4. Och då får vi 141, vi får 144 och vi får 147. Och sen så får vi 171, 174 och 177. Och om ni tittar då längst ut här på entalssiffran så ser du att det blir ett mönster här. Vi har 147, 147, 147. Sätter man istället 4:an som hundratalssiffra så kan man bilda talet 411, 414, 417. Sen måste vi byta ut tiotalssiffran. Då får vi 441, 444, 447. Sen måste vi byta ut tiotalssiffran. Då får vi 471, 474 och 477.
Och samma sak här då, om du tittar på entalssiffrorna, så har vi då 147, 147 och 147. Sammanlagt då, så i varje kolumn så har vi 9 stycken tal. Så det blir alltså 9 gånger 3 stycken olika kombinationer, vilket är lika med 27. Man kan alltså skriva 27 stycken tal med de här lapparna. Och tittar man på det här i ett träddiagram så ser man att siffrorna är oberoende av varandra. Om du börjar med att först skriva en etta så kan du ju sedan ha 3 olika kombinationer på tiotalssiffran efter det. Och du kan också ha 3 stycken olika kombinationer på entalssiffran. Så att för varje siffra du har först finns det 3 kombinationer av tiotalssiffra och sen finns det 3 kombinationer av entalssiffra. Så totalt sett så kan du alltså räkna ut antalet kombinationer genom att multiplicera 3 gånger 3 gånger 3, vilket är lika med 27. Då ska vi titta på ett exempel. På hur många olika sätt kan man välja en fyrsiffrig kod till det här hänglåset? Ja, då måste man titta på själva hänglåset lite mer noggrant och se vad det är för siffror här. Och då ser man att det finns en nolla och man ser att det finns en nia. Alltså så kan varje sån här snurra varieras med siffrorna 0 till 9, det vill säga 10 stycken siffror per hjul. Det innebär att antalet kombinationer får man alltså genom att multiplicera 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Som är lika med 10 upphöjt till 4 eller 10 000. Det finns alltså 10 000 olika kombinationer som man kan ha som kod till det här låset. Då skriver vi ett svar. Antalet kombinationer är 10 000. I det här exemplet så är det 4 personer som står i en busskö. Och då är frågan, på hur många olika sätt kan kön ordnas? Antalet olika sätt kan vi då teckna så här. På första plats så finns det ju 4 personer att välja på. Vem som helst av de här 4 kan ju stå först i kön. Men på plats nummer 2 så finns det ju bara 3 personer kvar. Eftersom en person står på plats nummer 1. Det finns alltså 3 stycken personer för plats nummer 2. För plats nummer 3 så är det endast 2 personer kvar. Och sista platsen då så kommer det ju bara vara en person kvar. Så att antalet kombinationer här blir alltså 4 gånger 3 gånger 2 gånger 1. Som är lika med 24. Och då skriver vi ett svar. Kön kan ordnas på 24 olika sätt. Ja, då har vi kommit till sista exemplet i den här filmen. Hur många fyrsiffriga tal kan bildas med siffrorna 1 till 8 om alla siffror ska vara olika? Så när du ska välja den första siffran så kan du ju välja bland alla 8. Det finns alltså 8 olika möjligheter då. Och låt säga att du har valt den där. När du ska välja nästa siffra så finns det ju bara 7 stycken kvar att välja mellan. Då kanske du tar den där siffran. Och när du ska välja den tredje siffran, ja då finns det bara 6 stycken kvar att välja mellan. Då kanske du tar den siffran. Och efter det så kommer det bara finnas 5 stycken siffror att välja mellan. Därefter har du ju valt 4 stycken siffror. Så att antalet kombinationer blir alltså då 8 gånger 7 gånger 6 gånger 5. Och räknar man ut det här på en miniräknare till exempel så blir det 1680. Och då kan vi skriva ett svar. Man kan bilda 1680 olika tal. Och det var allt för den här gången, men titta gärna in på vår hemsida www.matematikxyz.com för där hittar du jättemycket bra filmer att titta på. Okej, tack så mycket. Hej då!